Då så, välkomna till Pict Pro. Idag ska vi fotografera lite beautybilder med Jessica på Colibri Makeup och Joanna Andersson. Ni får hänga med lite grann under själva sminket, under fotograferingen. Ja, självklart sett upp en i studion också. Och sen lite retusch och så vidare. Undan kommer det gå också eftersom YouTube begränsar tiden lite grann, så att allting kommer gå jättefort, tror jag. Hej! Paraplyreflektor, perfekt och lite bakgrund. Ett bra sätt att se om det kommer bli jämnt är att kisa när man tittar på det, när man satt ljuset. Då ser man formerna. Jag upp ljuset, jag ljusmättare, sätter på ISO 100, ska fotografera på bländare 8, så då får jag ställa in allting, och så använder jag mig av en Skyport sändare och mottagare på varje. Så bakgrunden ska vara uppmätt till bländare 8,5 och det här ljuset på modellen ska vara uppmätt till bländare 8. Förberett och klart. Jättebra. Då har vi satt upp ljus och modell är nästan färdig makead och hårad och så. Och det ljuset vi har satt upp är en beauty dish och en triflektor. Får köra små detaljerna när vi är klara med det. Och sen beauty dish står så att jag får bländare 8 som ljus. Och här bakom avskärmningarna, det filmar på en där. Så, där har vi ett ljus på bakgrunden.
en på varje sida. Och de står inställda bländare 8,5. Så får lite mer ljus på bakgrunden, sen blir alldeles vit och fin. Och nu är det snart dags att plåta.